Idag tänkte jag prata om nyheter inom 5G, men jag tänkte också slänga in mellanmjölk i diskussionen. Vad har mellanmjölk och 5G med varandra att göra? I många diskussioner under de senaste åren så har jag pratat om 5G som en triangel. En triangel där vi har i ena hörnet Extreme Mobile Broadband, i andra hörnet Ultra Reliable Low Latency Communication, alltså ultra låg latens och hög tillgänglighet, och i Extreme Mobile Broadband-fallet så handlar det om höga hastigheter. Och sen i det ena hörnet då, Massive Machine Type Communication, IoT för stora typer utav system, miljontals sensorer per kvadratkilometer. Och nu lanserar man någonting som kallas för 5G RedCap eller 5G NR-Lite. Och RedCap, det står för Reduced Capacity. Och den hittar vi liksom i mitten utav den här triangeln. Så man kan säga lite grann att den är som mellanmjölk. Den är inte extrem i någon utav de här tre hörnen vi har i triangeln. Den är inte extremt snabb. Den är inte extremt tillförlitlig. Den har inte extremt låg strömförbrukning. Utan det här är slags mellanmjölks IoT-applikationer som vi hittar i mitten. Som vill vara bra på lite av varje. Ja, här hittar vi ju till exempel olika typer av industriella system där vi behöver ha en lite högre hastighet och kanske lite oftare uppdateringar än de här rena massiv IoT-sensorerna med uppdateringar ibland och väldigt långa batterilivslängder. RedCap är ju någonting som håller på att förverkligas, så vi kommer ju se flera typer av tillämpningar inom det här. Det här är naturligtvis inte en förändring som sker över en natt. I alla fall, för oss som jobbar med IoT, jättekul att man positionerar IoT som någonting annat än bara ett stort antal sensorer i ena hörnet på den här triangeln. Så det var det. Mellanmjölks 5G, snart din basstation nära dig. Ta hand om dig. Tack och hej.